Jag är här från Popkollo idag och vi ska hålla en föreläsning om bortglömda förebilder i musikhistorien. Vi på Popkollo har alltid tyckt att det är misstänkt lite kvinnor när det ska pratas om musikhistoria. Så vi ifrågasatte det och gick tillbaka och letade lite och ganska snart så hittade vi väldigt många personer som borde fått ta mycket mer plats. Popkollo föddes ju ur tanken om en jämställd musikscen och i det arbetet är ju förebilder jätteviktigt. Och där tenderar ju kvinnorna att glömmas bort och inte synas så mycket. Så vi tycker det är dags att de här personerna får återta sin plats i musikhistorieskildringarna. Och därför tänker vi idag då presentera 10 rätt tunga namn som kommer få dig och alla som är här att omvärdera sin bild om vad som man har lärt sig tidigare. Hur många talar som Elvis? Alla räcker på hand. Little Richard. Ja, hur har vi det med Jerry Lee Lewis? Aretha Franklin. Chuck Berry. Johnny Cash. Eric Clapton. Ganska många händer i luften, eller hur? Alla de har nämnt henne som en viktig influens. Men har ni någonsin hört talas om henne? Två stycken. Hur var härligt. Det är skandal. Vi kommer lyssna, titta, uppleva och prata lite om varför vissa blir ihågkomna medan vissa blir bortglömda. Men framförallt kommer vi inspireras av de här fantastiska kvinnorna som har varit med och skapat och förändrat musikhistorien från populärmusikens vagga. Det brukar bli en del skratt och applåder och förvånade ansiktsuttryck när vi presenterar många av de här som kanske många har missat. Och ja, som vi brukar säga, history is her story too.